på Kristoffer Löfberg. Kristoffer Löfberg, ja. Rätt så mycket snack om ett ganska så stort yxhugg där. Det är sånt där man får passa sig för, sådana där utvisningar, Lille, så som det skedde. Ja, då, en stor del i... Här ser vi Oliver Ekman. Ja. Men här gäller det att hålla huvudet kallt. Det här är ett läge för Leksand. Och det är mål! Det är 4-1! Vad gör Jeremy Liniemi? Vad gör Jeremy Liniemi? Det där är världens värsta läge för målvakt. Ja, vi pratade ju om det här i första perioden när studsarna upp mot Jeremy Liniemi. Men på vilket sätt de gör 4-1. Living dumpar ner. En jättetavla. Kolla här. Stötta vi framför. Där måste man, är man måla, måste man komma ut mycket snabbare för att kunna förhindra. För det, man kan aldrig veta hur den studsar där. Och det är återigen i 4-5 för AIK. Det, oj, tufft mål.